مهم مالنتا نوعا وكلا إن لدبال دقو
تان وحي مهم تهي إن محل إيشك إصدح قلق بلوشيدة إيه وصيفه ذاني سا سا ترتد ومهم إن محل إيشك عن حصنون ما أنت نوع عنو كلا Den 6 juni firar ju Sverige sin nationaldag då bland annat Sveriges Gustav Vasa blir vald till konung 1523. Och också så var det dagen där Sverige blev självständigt land. Och 1809 så fick vi då regeringsformen. Liban och ni också deltog med er nationaldans på nationaldagen. Maalinta Sweden xornimada ay qaadatay mise Sweden wadan xornimo qaadan ma oo wadan saar dagaal ugu soo galay maahan laakiin maalinta ay sida maalinta oo kale ay xusaan waa bisha lixaad lixdeeda waxay u xusaan markii maxalla ay sheeg boqorkii Sweden loo doortay kun shan boqol labaatan iyo saddexdii oo boqol ahaan loogu calaamay saaray maalin kahor isbuucii kahor anagana waxaan ka qayb qaadanay inaan maxalla ay sheeg dans oo hidaha iyo dhaqanka aan ku cayaarno maalinta ay xornimada qaateen oo aan ku soo bandhignay hidaha iyo dhaqanka. Vidare så måste jag berätta, idag så invigde jag en vernissage i Berg, Lilla Björka, där Elin Wägner, en känd författare, journalist och debattör, där finns då en utställning som heter Stickat. Han talar om en idé som man innan det blev färdig har flytt med alla idéer och logo. Alla måste ha en nym med alla idéer och hela tiden se hur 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 det är. Det är när vi pratar om mat så är det vägen förordar också matkulturen och närodla. Och här har vi ytterligare en bok vi kan jobba med maten och det litterära. Ninkan ay sheegeyda mar walba maxalla wuxuu ka qayb qaadan jiray macnaha waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka iyo cuntooyinka kala duwan saa darteed maanta noocan oo kale inaan maana ninkan xafladiisa ka soo qayb galnay aad bay u fiican tahay. Wayne jobbade med mer på miljö, fred och jämställdhet. Ninkan wuxuu ka shaqeeyay deegaanka sinnaanta dadka iyo maxalla ishek nabada. Jag måste också säga en sak. För mer än 100 år sedan så var det en man som hette Carl Bussian Jonsson. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego boqolaal sano ka hor waxaa jiray nin maxalla ishek ladaho Carl Bussian Jonsson. När han var 13 år så emigrerade han från ett fattigt Sverige. Markuu jiray 13 sano wuxuu macnaha mujaahid ahaan ku yimaaday qaxooti ahaan waddankii Sweden. Waddanka Sweden oo ka tagay si macnaha qaxooti ahaan oo waddanka Sweden uga tagay. Sverige har ju varit mycket fattigt land. Sweden wuxuu ahaan jiray waddan aad faqir u ah. Och drömmen om Amerika gjorde att många flyttade dit. Riyadan waxay ahayd dad badan maxaa la isheegay inay u guuraan dalka Mareykanka. Carl Bussian hade också tankar kring maten och kom på att vi måste äta fisk. Ninkan asiga naftigiisa wuxuu ka fikir jiray waxyaabaha cuntooyinka kala duwan iyo waxyaabahaas. Carl Bussian hamnade i Sydafrika där han utvecklade båtar med fiskkokeri som gjorde att man kunde äta väl tillagad fisk. Ninkan hade 20 år sedan han hamnade i Sydafrika.
ماشي في محل الدوما اللي وحقها معناها كوها بيستي دوما كان في محل إيش اللي يقولون يكره كلونك وحياه كله. اليوم finns han som staty nere i Kapstaden utav Carl Ossian Jonsson. Carl Ossian var en stor herre som han hade båtar och skepp över hela oceanen och vid andra världskriget så tog man skeppen och sen så återkom han ju till Sverige. Vad jag ville säga med detta det är ju att drömmar och tankar kring mat kan ju förena och det kan växa och bli till någonting stort och någonting bra. Och jag tror, jag tycker att Liban och skolan för somaliska är en del i att vi gör någonting stort och någonting bra. Halkan och jag får såg att jag var inne i وحيوان كان دون عنتويك وحيات وحيوان مهمة ليباني محلة أورك اسمه لا سوماليا هي وران محلة وحيوان عنتويك كده نبوق بنا يوم وحان جينا وحان إني أنا بسي وينان دون طور محلة ما في عن سيجاري هذا من اليوم أنسى لك تيل من الناتشونال أورك وحان يدير جينا نصيب ونعكس ee maalin wanaagsan oo maalin farxad leh idin jeeyaan mahadsanidiin Yeah.
I'm the